Den reagerar ju här, men om du riktar den dit så verkar det inte. På medhörning. För ljudet också. Wow. Okej, there you go. Hej, välkommen till Filmcentrum. Och vi är redan in i Filmcentrum crew, första meeting. Och vi är redan inne på teknikgrejen här med olika kamerorna. Vi har just spenderat 15 minuter att se till att vi får bra ljud här med en Nikon DSLR D600. Och vi har andra kameran här, så vi ska inte bara säga Nikon, vi har en Camon, vi har en Sony, är det Panasonic? Panasonic. Och sen också vi har en till Canon. Så två Canon, one Panasonic and one Nikon. Fyra personer som har kommit till den första mötet. Och jag vet att jag har fått många e-mail som säger hej, jag kan inte komma på grund av olika saker. That's okay. Det här är startat någonting som ska börja och fortsätta så att vi filmmakerna ska komma tillsammans, diskutera, lära och gå djupare in till kameran, producering, dirigering, allting kommer att ske i den här gruppen. När jag kom till Filmcentrum, det första killen som var utanför, det var Jan. Hej Jan, vem är du? Jag är en kille som kanske syns nu. Nej, kille, okej. Okay. Men i alla fall, jag jobbar ju ganska mycket med att filma, klippa egentligen. Fast jag håller också på med regissering. Sen andra personen som stod på trappan, det var... Anna Grundsten. Okej, okay. Välkommen. Jag kommer från Stockholm, jag bor i Malmö och läser en filmutbildning här. I höst ska jag läsa en filmutbildning i Paris. Wow, Paris. Filming i Paris. Det måste bli bara kärleken och allt. Absolut. Ja. Jag gillar nog att filma mest. Det är det som jag vill. Okej. Okay. Du gillar det bakom kameran? Precis. Ja, för det klarar du av ljudet här jättebra. Välkommen Stin. Tack. Och Stin är... Jag är kortfilmare kan man säga. Jag gör mina egna kortfilmer. Jag gör... mycket nollbudgetfilmer, ja. Väldigt lågbudget, och då gör jag allting. Jag skriver själv eller adapterar andras historier, ofta bakom kameran, inte alltid. Regisserar, klipper, producerar också. Okay. Det mesta. Jag har producerat bara också, jag tycker det är roligare och de kreativa bitarna. Så att, om jag bara skulle göra en sak så skulle jag klippa. Ska jag göra två saker skulle jag klippa och skriva. Wow, hör ni filmvärlden i Sverige att vi har en klippare här. Han gillar det, sitter de där timmarna. jag måste skrika lite grann. Jag hade en fantastiskt fin e-mail i morse som kom och talade om att en av mina filmer blir accepterad in till Edinburgh Film Festival. Vilket är det bästa sättet att jobba när man får en manus? Vad är det som man ska tänka på för att göra ett shortcom? Jag brukar försöka tänka liksom hur scenerna, jag försöker föreställa mig hur scenerna ska bli, om de liksom kommer att fungera. Okej, okay, tänker du från bakom kameran som ja. DOP eller? Precis. Okej. Okay. Hur man skulle kunna gestalta dem på ett sätt som tar fram det som scenen vill säga. Liksom. Att är det genomförbart med de resurserna man har? Okay. För vissa manus kan ju kräva väldigt mycket mer än vad man kan egentligen ge det. Men det andra är sen kollar man ju på att hur man såklart hur man kan gestalta allting, hur man kan skapa scenerna. Jag försöker alltid, när jag blundar försöker jag se det framför mig. Jag försöker se hur allting kan se ut. Och hur kan man kanske göra det så att det blir bra. För jag gillar vissa gånger, om man har ett manus, så märker man att ja, det skulle vara lite bättre om det ändrades lite. Så kan jag komma på sådana där saker så att man ändrar sådana saker som de flesta regissörer. De gör ju sina adapteringar av det till sig själv. Av ja. Det.
lägger lite av sin egen del i det. Okej, okay. Det är intressant. När du, så du säger, du får ditt skript, du går igenom det, du ser om det är genomförbart på grund av pengar. Hur mycket pengar du har för budget. Och sen tänker du lite grann på story, och du vill ändra på story. Ifall det är någonting som skulle vara bättre eller förändras. Gör du den ändringen, pratar du med den som skrivit? Såklart pratar man med den som har skrivit, om man har respekt för personen. Så att man inte bara ändrar allt. Det går inte det, bara med, nej, ta bort den. Även om jag ser upp till Stanley Kubrick så kanske jag inte ska göra likadant som han gör. För han ändrar ju sina filmer totalt från manusen. Så att, jag har skrivit ett manus som jag har lämnat till en annan regissör. Får jag sitta på en annan stol då. Och det gjorde jag just för att jag behövde en ny synvinkel på. Jag hade liksom fastnat, som regissör hade jag fastnat med filmen. Så jag gav, och hade inte tid att göra det själv. Så jag gav bort det och då fick jag helt nya synpunkter. Från den regissören, det var jättespännande. Jag gillar att göra storyboards. Men jag vill göra det väldigt spontant och instinktivt. Så jag gör väldigt snabba skisser. Bara för hand, för att få ner mina bilder, alltså så kort väg mellan hjärna och penna som möjligt. Alltså jag vill gärna ha ett storyboard som jag kan bygga vidare på, så att man liksom, jag kommer nog inte använda de vinklarna liksom som finns med i storyboardet, men jag vill gärna ha det så jag vet hur personen har tänkt att det ska gestaltas, men sen så gillar jag att göra ett floorplan så jag vet var kameran ska stå, vilka vinklar jag kan ta liksom. Floorplan, det är... Ja, då har vi kommit tillbaka efter lunchen. Då har vi haft en jättegod lunch. Och ni har missat en sån fantastisk förmiddag. Jag glömde totalt bort att en del av kameran stängs av efter 20 minuter. Så ni har missat en fantastisk förmiddag när vi har pratat om blocking. Vi har pratat om storyboarding. Vi har pratat om olika avdelningspositioner, hur man hanterar en filmset. Hey guys, jag är ledsen, men det är mitt fel, ni får inte se det, kom nästa gång. Men nu ska vi ha lite kul, för vi är på väg att gå ut och filma. Men innan vi gör detta, vi har en liten stund när vi ska gå in till tekniken och få se vad vi har för kamerorna. Jag har en Canon 550D. Okej. Okay. Den som heter T2i på USA. What? T2i. The Rebel heter den egentligen i USA. Nej. Men det var ju den första billiga kameran där man faktiskt kunde få manuella kontroller på. Och 600, det som du har, är den som kom precis efter, det är egentligen samma kamera. Man kan svänga ut displayen på den. Här sitter ju displayen fast. Men så blev den också känd. Kan vi se hur den svänger ut sen? Du kan vända den när du kan. Så. Ja, man kan fila på den. Så. Jättebra om man har kameran högt eller lågt. Eller om man vill se själv om man spelar in. Stå framför kameran. Vilken lens ska man använda när man filmar? Ja du. Man kan ju använda vilken fotoobjektiv som helst egentligen. Men jag tror att de flesta som filmar med en sån här kamera använder fasta brännvidder. Okay. Så 50 mm, 35 mm, 85 och vidvinklar neråt 24. 16. Okej, måste man ha prime linserna eller kan man använda en zoom lens när man filmar? Man kan använda zoom, men då ska man veta att de zoom-objektiven funkar ju inte som film på filmkameror. Alltså, nämligen så att när man zoomar in med riktiga sådana här cinema lenses, så kan man ju zooma in, sätta skärpan och zooma ut igen. Så funkar inte de här. De objektiven är mycket, mycket dyrare. Nu ska vi prova. Jag har en zoom lens på det här. Okej, nu ska vi zooma in.
Jag ska bara inte styra mig, jag bara zoomar ut och sen zoomar ut. Och det ser ut som det gick bra. Ja, det ser ut så. Men man kan inte lita på det. Man kan inte lita på det. Så att vad man gör med sån här kamera istället jag använder med Canon, det är att man använder den digitala zoomfunktionen. Knappen här för att zooma in 5 gånger och 10 gånger. Så att man får en förstoring av mitten av bilden. Så ställer man skärpan och sen så zoomar man ut digitalt igen. Så ändrar man att man zoomar alltså inte på objektivet då när man ställer skärpan. Mm. Den zoomfunktionen 5 och 10 gånger, den använder jag hela tiden. Det är för ljust ute. Det är väldigt ljust ute. Och även om du sätter på ISO 100 som är det lägsta, eller 50 kanske. Och det ändå är för ljust. Då har du ju två val. Antingen så, shutter speed kan du inte ändra. Det blir inte bra. Du kan ändra bländaren. Dra ner den till 11 eller någonting, 8, okay. 11. Nackdelen med det är att då får du väldigt stort skärpedjup. Och det kanske du inte vill ha. Du kanske vill ha ett kort skärpedjup för att du vill ha en närbild på en person och sådär. Mm. Och vi gör att bakgrunden ska bli suddig. Vad har du för alternativ då då? Ja, du kan sätta på ett ND-filter. Alltså ett gråfilter på svenska. Och det finns ju med fasta styrkor på. Man kan sätta på precis som till... det är ungefär som gråfilter som man sätter i kompendier. Sån här 4x4 ND-filter. Och det finns ju olika styrkor. 0,25, 0,5, 1,0 och ja, blockerar ut ljus. Då blir det mörkare. Då kan du fortfarande ha en stor bländaröppning. Om det är väldigt mycket solig dag. Alternativt kan du ha en sån här variabelt ND-filter. Som egentligen bara är två polfilter som är monterade ihop. Så när du vrider på den så kommer det igenom olika mycket ljus. Allting från att du släpper igenom allt ljus till att du släpper igenom inget ljus. Så kan du bara vrida på den här tills du får rätt exponering. Vad kostar den sånt? 1000 kronor kanske? Hur mycket? 1000 ungefär. De tvistar lite om kvaliteten på det där, om det tar ner skärpan eller upplösningen och sådär. Men då måste man ställa in den först och sen skärpan, eller? Nej, skärpa kan du ställa in, men alltså själva upplösningen, att det inte blir liksom lika... Yes. Alltså alla filter försämrar ju kvaliteten lite grann på bilden. Men du kan ju ställa in, den här ställer in så du får rätt exponering, det vill säga att du har bestämt bländare, du har bestämt, slutartiden är ju fast när du filmar. Så det enda du kan ändra på är hur mycket ljus som kommer in i kameran. Mm. Och då vrider du på den här tills du får rätt exponeringsnivå i kameran. Så att det blir, och då, jag tänker om man vill ändra på antingen skärpa eller på... Ja, du menar skärpedjupet eller? Ja, precis. Ja, ja du alltså, kan ju... det blir lite pillrigt att man måste stå och liksom... Både och, ja. Ja, precis. Ja, lite grann blir det ju så. Men det blir samma sak också. Om du ändrar skärpedjupet här så ändras ju ljuset. Mm. Du släpper in mindre ljus, då blir det mörkare. Då måste du kompensera med någonting. Så då får du skruva upp den här så blir det ljusare. Mm. Så du vill ha bländare 4, ja, då får du ändra den här lite grann. Så visst, det är två saker som ändrar på. Det är ju mer praktiskt som på en... Ja, du var ju på den. När det finns inbyggt från början. Exakt. Här har man ju inbyggt ND-filtret här. Och då kan man välja mellan en fjärdedel, en sextondel eller en 64:e del. Mm. Så att det är väldigt användbart. Och samtidigt som... Och sen om man är för mörkt så har man ju den här gainen, precis som ni har era ISO-er. Här kan man ha inställt färdigt tre olika steg och bara växla mellan dem. Men du kan också ställa in manuellt gain? Ja, det kan jag göra. Jag själv väljer ju de här är ju mina egna inställningar. Okay. Så jag själv väljer vad den ska stå på. Vad det är för gain på alla.
Och nu är vi tillbaka i Filmcentrums underbara köket. Och vi ska nu se hur Sten laddar in detta. Och han jobbar från ett Firestore. Och ja, du kan berätta lite grann om hur du har catchat idag. Tanken med det är ju som sagt en Panasonic P2-kamera som sparar digitalt allting. På så kallat P2-kort kan man använda. P2-kort är med 64 gig per kort, men bara för att man inte ska vara begränsad till den lilla storleken som ungefär ger en timme material. Då har jag en Firestorm hårddisk och den kopplar man till kameran direkt och då lagras allt man filmar in på en liten hårddisk på 250 gig. Och med andra kommer man få 250 minuter ungefär material, lite drygt. Och vi har filmat den här gången med 720 upplösning. Med 25 progressiva bildrutor i sekunden. Progressiv är att det är hela bildrutor. Det finns också interlaced som är halva bildrutor per bildruta. Ja, och Anna, du var ute och använde en kamera som du är inte van med. Ja. Hur upplevde du resan? Det var väldigt lärorikt, tycker jag. Man lärde sig snabbt hur man skulle hantera den, även om det känns ovant. Den var väldigt tung efter ett tag. Kanske jag som är svag, jag vet inte. Det var en riktigt bra kamera, det var kul att filma med. Jag tror jag är nog mer rörlig när jag filmar med DSLR. För att den är lättare att ta med, eller liksom, man kanske blir mer stående när den är så pass tung den där. Eller. Okay. Det är väldigt viktigt som en kameraperson, personal, kameraman, där när man backar att man har någon som backar er och den personen är ansvarig för var kameramannen går så han kan koncentrera sig just på jobbet att filma. Mm. Behöver inte kameramannen alls tänka på att snubbla på någonting utan han hela tiden kolla på monitorn, kolla att man filmar rätt. Mm. Och då gäller det bara att man litar på personen som har bakom. Mm. Ja, men det så litar man inte på personen bakom, då kommer man att hålla på och snegla. Snegla, då kan man hamna i vattnet. Vi avslutar för ikväll, för idag. Det har varit en lång dag, det är nu klockan 16:30 och vi har varit igång sedan klockan 10:00 och vi har fått nya vänner och det har varit underbart. Tack för allihopa att ni har kommit och tack för att ni tittar och ni som tittar kom med nästa gång och vi ser vad som händer nästa gång, jag vet inte just nu. Men, ja, nästa gång ska vi gå ut live, det har vi bestämt. Just det. Mm. Så att ni kan se hur roligt vi har här. Och vi har haft hands-on, vi har diskuterat projekten och ja, tack ska du ha. Hej då! Säg hej då allihopa. Hej då! Ja, bra.